24, 34 visat i upphöjt negativ 0,345x kan skrivas 10 upphöjt till negativ 10 upphöjt till negativ 0,15x. Ska vi skriva först den där då? E upphöjt till negativ 0,345x kan vi skriva som så här. E upphöjt till negativ 0,345 upphöjt till x. Det är samma. Vi har så här. A upphöjt till x. Sen parentes upphöjt till y är lika med a upphöjt till x multiplicerat med y. Det är den som jag har använt här nu. Det är bara på motsats riktning då. Okej? Om jag räknar den nu. Så får jag f4. Shift ln. Så får jag negativ 0,345. Så får jag 0,708 upphöjt till x än så länge. Och då kan jag göra den här till basen 10, så har jag 10 upphöjt till 0,7, nej. Log av 0,708. Och sen har jag multiplicerat med x där då. Och den här kan man räkna. Okej, så om jag tar log av den då. Därför jag har, vad heter den då? Jag har... aj, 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 aj. Det kommer inte ordet. Jag har... avrundat, jag har avrundat den. Så senare kanske gör jag utan att avrundning. Men bara för att se, jag är inte säker vad jag gör egentligen. Shift ans. Så jag fick negativ, att 10 upphöjt till negativ 0,100. Ja, 1504, nej, 1498 egentligen. Nu har jag x där, multiplicerar med x. Så har jag gjort egentligen redan. Trots att jag har avrundat, men vill ni visa, imponera lite på lärare så gör ni så här. E upphöjt till negativ 0,345. Är lika med x då. Så har vi e upphöjt till negativ 0,345 upphöjt till x. Och sen kan ni göra hela den där upphöjt till. Så 10 upphöjt till log ser vi. E upphöjt till negativ 0,345 upphöjt till x. Och det den här, om jag räknar en gång till kanske jag kan visa min skärm. Här är den som jag har räknat innan. Alltså... den, hur fick jag negativ 0,15? Men jag ska visa utan att avrunda då. Så har jag log, den där exponenten där, här. Jag hoppas att ni ser den. Log e, shift ln. Så har jag log där. Upphöjd till, nej, det är redan upphöjd, förlåt. Negativ 0. 0,345. Så fick jag exakt samma som jag fick där egentligen. Där. Så jag fick redan där. Så det beror på vad ni vill. Men jag som är lärare kanske jag är lite mer impad om ni kan se på det här sättet. Negativ 0,15x. Om ni på det här sättet, den här som jag gör dess andra. Men det är helt okej att göra den här. Men det är sin nivå också. Därför jag kanske kräver lite.